I den här genomgången så ska vi ta och göra uppgiften som lyder. Hur lång är kateten? Alltså hur lång är den här? Det är ju en katet, det där är en katet och det här är en hypotenusa. Och då så ser vi att det här är ju en likbent triangel för vi har x här och x där, det vill säga de här sidorna är lika långa. Vi har en vinkel som är 90 grader och ska vi räkna ut sträckor så är det Pythagoras sats. Är det så att du har glömt det här med Pythagoras sats, gå in på dallesmatte.se så kommer det hjälpa dig. Och i formelbladet så har vi också Pythagoras sats som jag kommer hänvisa till nu när vi löser den här uppgiften. Så Pythagoras sats hittar du där i. Och då börjar vi med att skriva x upphöjt till 2 plus x upphöjt till 2 som är lika med den långa sidan upphöjt till 2 som är hypotenusan då. 24 upphöjt till 2. Och det här kan vi förenkla lite. Vi har ju 2x upphöjt till 2 som är lika med 24 upphöjt till 2 är 576. Den här ska vi lösa den här ekvationen. Då har vi 2 gånger x upphöjt till 2. Det vill säga motsatt räknesätt i divisionen, multiplikationen, division. Nu kan jag förkorta bort mina x upphöjt till 2 så då har jag eller tvåorna i vänsterledet ska jag säga. Så jag får x upp till 2 kvar. Och 576 dividerat med 2 är lika med 288. Och för att få bort den här tvåan nu så måste jag ta roten ur. Gå in på min hemsida dallesmatte.se om du inte greppat det här. Det negativa håller jag inom parentes eftersom vi pratar nu om sträckor här och en sträcka kan inte vara negativ. Och roten ur 288, då får vi ett ungefär svar här. Och det är ungefär 17 meter blir det då. Eftersom vi ser att vi har meter här.